Ja, då står vi här på Kristallengalan med Peter. Välkommen! Tack så jättemycket! Ja, det är fredag dag, Kristallengalan. Ser du fram emot kvällen? Ja, det gör jag verkligen. Vi är nominerade för något som heter Swedish Dicks. Och jag är förväntansfull. Och så ska jag dela ut ett pris också. Ja. Ja, så att jag känner mig dubbelt förväntansfull. Berätta nu om ditt senaste projekt då, som ni är nominerade för. Ja, det är Swedish Dicks. Och nu har vi dessutom spelat in andra säsongen. Och det känner jag mig... Jag har precis kommit hem från det. Allt utspelar sig i Los Angeles. Och det är en väldigt rolig produktion. Både Johan Glans och Peter Stormare är helt fantastiska. Och jag är bara glad att få åka med. Så att jag är... Ja, nej, jag är lite champagnerosig märker jag nu när jag pratar med dig. Alltså då blir jag extra pirrig. Men det är som en bonus. Ja, men spännande. Och vad får vi se framöver för dig nu då? Ja, nu är det egentligen... mestadels, ja det är ju en del nya projekt, men tyvärr är det ingenting jag kan, det vet det gamla vanliga, jag kan inte berätta för allt är inte klart, men jag tänker ju bara fortsätta göra det jag gör. Tackar så mycket. Tack själv.